Nu är det dags. Spänn dig fast. Det börjar strax. Julgas är här. Hallå! Välkomna till vloggen idag. Julgas! Heter jag. Ja, jag sitter ju här framför kameran och bara blr, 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 babblar ut med er och ni får höra på mig nästan varenda dag hela veckan. Åh, Jörgen, Jörgas, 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 Jörgen hela tiden. Så för ett tag sedan, kanske någon månad eller så fick jag se en av mina favorit-youtubers. Han heter Wizzy Waker. Det kanske är så att ni inte följer honom, och gör ni inte det så hade han faktiskt en helt klockren grej. Han gör också sen lite... Han är ju också vloggar, kan man säga. En riktigt känd vloggare, stor vloggare. Jäkligt duktig, jag tycker han är rolig. Han har sina kloner och så vidare. Jag tänkte faktiskt göra en liten grej som han gjorde. Fast en liten... min egen twist på det. Egentligen inte så mycket min egen twist. Men i alla fall, nu ska jag berätta vad det är för någonting. Han, precis som jag, känner att vi bara pratar ut till er som sitter hemma. Och ni får aldrig chansen. Ni där hemma får aldrig chansen att verkligen säga vad ni tänker, vad ni tycker, vad ni känner. Alltså... Det är klart ni kan skriva i kommentarer, men det finns ju även saker som man inte vill berätta för någon. Hemliga saker, jättehemliga saker, kanske pinsamma saker eller bra saker som man bara inte har fått ur sig från sitt hjärta idag. Och den här vloggen här kan ni använda när ni vill, hur mycket ni vill. En sak som är viktig i alla fall, det är att ni sätter på annoteringar eller kommentarer här nere. Det är den här liten kommentator, ja, ikonen som ligger här tror jag, här någonstans ligger den. Den ska vara röd. Håller ni musen över de här olika så står det kommentar, sätt på kommentarer eller någonting. Den måste vara på, för att det kommer komma en länk här i slutet av den här vloggen. Alltså alldeles strax. Som du måste kunna klicka på. Och glöm inte sätt på det på de andra också. För det kommer länkar i slutet av de filmerna också. I alla fall. Så därför så tänkte jag lånar mig. Eller jag lånar ut 3 minuter. Lite drygt. Utav min tid. Till att bara lyssna på dig. Jag kommer bara lyssna på dig. Det här är som sagt ett litet... Ja, alltså en del kommer säkert bara klicka på länken som kommer här strax. Och bara tänka. Vad fasiken är det där för idiot? Alltså, och sen bara sitta och titta och sådär. Men jag råder er, alltså försök och lever in i situationen. Nu har ni mig 3 minuter, snacka med mig. Berätta hur du känner, vad du, nu är det mycket känner. Det känns som jag har varit här bak. Men berätta en grej. Är det någonting som du vill berätta som du inte har berättat för någon kanske? Världens största superhemlighet. Eller kanske bara att du går och är dödsförälskad i tjejen och liksom bara vill få ut det, eller vad som helst. Du kan berätta vad som helst för mig. Jag kommer att lyssna på dig i 3 minuter. Hur många kan säga det? Hur många kan säga jag ska lyssna på dig i 3 minuter och sen sitter de och, eller står och lyssnar på dig i 3 minuter? Eller också kanske du är en sån som bara bubblar på hela tiden och inte låter en annan få en syl i vädret. Men jag tror att många där ute inte är det. Jag tror att många där ute har massa saker i hjärtat som de kanske inte har berättat för någon och som kanske borde berättas. Vad ni gör nu, mina damer och herrar, om ni känner att ni vill ha någon som lyssnar på er, klicka på länken som finns här nere ungefär. I slutet utav den här lyssningsvideon så kommer det finnas 2 länkar. Det kommer finnas en till om du har berättat någonting trevligt, någonting positivt, någonting bra. Då klickar du här nere tror jag. Och är det så att du har berättat någonting dåligt, negativt eller tråkigt eller någonting, då klickar du på den andra. Jag kommer skriva tråkiga nyheter, roliga nyheter. Eller ja, tvärtom. Någonting sånt i alla fall. Och så jag hoppas att ni tar chansen att prata av er lite. Det är inte alla som brukar ge det. En del brukar bara hela tiden. Och bara jag. Men nu är det dags för dig. Klicka på länken här nere bara. Här. Som är här någonstans. Klicka på den länken så kommer du automatiskt till lyssningsfilmen. Klicka här nere. Klicka. Jurgas är här. Hej, det är jag som är Jurgas mamma. Nu ser du till att prenumerera på min sons kanal.